Har du någon gång undrat över varför kungen aldrig bär en krona på huvudet? Och varför står det egentligen en krona på ett bord bredvid altaret vid kungliga vigslar och dop? För att få svar på våra frågor måste du följa med oss ner i skattkammaren. På en resa bakåt i tiden. Och det är en resa kantad av kungamord, statskupper, diamantstölder, intriger och påkostade baler. Det hela började på 1500-talet när Gustav Vasa var kung över Sverige. Missa inte den här serien om rikets regalier som har varit i Kammarkollegiets vård under flera hundra år.